Yep. Yeah. Anyway, I put it on 10. Hey, Eric, try to keep your head back when it takes off. Yeah. Ska vi lite skicka upp oss igen va? Nej, det är bra. Det är bara en gång. Det är fort. Det läskigaste var efter vi hade kört två gånger. Ja, det var det bästa. Och så var vi upp och ner där. Oh, great stuff! Jag vill ha den här USB-t. Ja, det vill jag med. It was great! You love it or what? Love it! Yeah. It was a little bit slow though. Yeah. Good thing I turned it up before y'all left. No, it was great.